De är iväg. Starta gott i Svensk Derby 2016. Fin start alla hästarna fint med. Det är nummer 4 Gunvald som är startsnabbast och leder fältet in i upploppskurvan för första gången. Har med sig nummer 7 Red Hot Chili Pepper. Där är också nummer 12 Duke of Burden. Nummer 7 Red Hot Chili tillsammans med 8 Rammstein och 12 Duke of Burden längst fram när vi kommer in på upploppet för första gången. Ganska måttlig öppning på 27,1 första 400 meterna. Med nummer 7 Red Hot Chili Pepper som på utsidan har Rammstein och 12 Duke of Burden. Bakom dem 9 Suspicious Mind. Nästa 400 25,0. Det går fortare nu. In i stallkurvan. Med favoriten nummer 8 Rammstein i täten. 8 Rammstein före 9 Suspicious Mind. 7 Red Hot Chili. Och 12 Duke of Burden. In på bortre långsidan. 1000 meter av distansen återstår. Med 8 Rammstein. Och 12 Duke of Burden längst fram. Bakom de 7 Red Hot Chili och 9 Suspicious Mind. Nästa 400 på 25,3. Alltjämt med favoriten 8 Rammstein i täten. Före 7 Red Hot Chili, 12 Duke of Burden, 9 Suspicious Mind, 11 Black Silence. In i upploppsvängen, 500 meter kvar. Då attackerar nummer 12 Duke of Burden, ledande 8 Rammstein. Bakifrån försöker också nummer 11 Black Silence. In på upploppet med 8 Rammstein och 12 Duke of Burden tillsammans där framme före 9 Suspicious Mind. 12, 8, 9. 8 Rammstein har lite grepp här före 12 Duke of Burden som kommer tillbaka. 8 Rammstein så kommer 4 Gunvald. Det är 3 hästar på linje. Det är 4 hästar på linje. 8, 12! 12 Duke of Burden!